god kväll vloggen. För det är kväll när jag spelar in det här. Är det måndag? Måndag den 16. Klockan är 11:30 på kvällen. Ingen aning varför jag filmar nu. Jag fick bara sån himla feeling att jag ville sätta på kameran och prata mer. Och det här ska inte bli någon vlogg. För att imorgon ska jag spela in hur mycket samarbeten som helst till YouTube, post och Instastory. Så att jag har ingen tid för att spela in vloggen, för det kommer inte bli kul. Men jag tänkte att vi kan starta det här nu, för att då imorgon när jag ändå har en hel dag med så här content och samarbetsinspelningar, då kan jag nämligen gå in på mina anteckningar som heter YouTube idéer. Och då tänkte jag att jag kan ta upp 10 saker ni inte visste om mig. Såna videos är väl roliga. Eller ska vi ta unpopular opinions? Vi gör så här. Vi tar 10 saker om mig i den här videon. Och i en annan video så tar vi unpopular opinions. För jag är ju en sån som inte... Mina unpopular opinions kan ju vara väldigt unpopular. Så att jag måste liksom gå igenom det här bara en extra gång. Senast vi pratade för några minuter sedan bara, så avslutade jag en vlogg. Vet inte om det var senaste eller om det har kommit någon emellan. I alla fall, där så pratade jag om att nu ska jag gå och lägga mig, för klockan är 11 och jag borde bara gå och lägga mig tid, för jag vill gärna gå upp 06:30 imorgon. Och här sitter jag och har kollat på Instastory och sitter helt enkelt och pratat med er istället för att gå och lägga mig. För att jag kan ju inte gå och lägga mig. Jag fattar inte. Det är liksom... Jag tror bara att jag är en väldigt, väldigt, väldigt kvällsmänniska. Och det känns så himla tråkigt att bara avsluta dagen, liksom. Men ni sa ett väldigt bra tips, och det var ju liksom att bara gå och lägga sig i sängen och göra allt man vill göra där. Om det är att kolla en serie, om det är att kolla Instagram eller whatever det nu kan vara. Sen var det väldigt många av er som läste på kvällen, och det håller jag med om. Det har jag också gjort, och det är jättebra. Men det finns ingenting i mig som har ett intresse av att läsa en bok. Inte just nu i alla fall. Många brukar sätta på musik på timer. Det är en fett bra idé. Jag har ingen aning om hur man gör det dock. Och många brukar träna på morgonen, vilket gör att man blir trött på kvällen. Och det är ju väldigt sant. Jag har tyvärr inte det schemat. Klockan 9 varje dag nästan så ska jag vara på plats någonstans. Och då ska jag antingen vara makead och fixad för någon inspelning eller något möte eller någonting där jag behöver fixad. Och innan det så behöver jag gå upp. Vill gärna ha god tid på mig. Duscha, sminka mig, ta en halvtimme. Äta frukost, jag ska rasta hundarna, de ska äta, jag ska rasta dem igen. Och om jag ska hinna träna på det här, då måste jag gå upp 5 varje morgon. That I can't do. Men det är i alla fall en sak som ni kanske inte visste om mig. Som ni kanske ändå vet om mig, om ni känner mig. Och det är att jag hatar att bara gå och lägga mig. Jag kan vara helt ärlig och säga att senaste veckorna så har jag spenderat 95% av alla nätter i den soffan där jag har sovit med hundarna. Den är jätteskön, så att jag sover jättebra där. Just för att jag älskar att somna när jag somnar spontant. Inte när jag går och lägger mig i sängen för att somna. Kan inte göra det. Men nästa gång ni får en vad ni inte visste om mig, det är alltså imorgon. Nu ska väl jag gå och lägga mig då. Kvällsrutin, dricka vatten, kolla YouTube i sängen. Dricka till glas vatten. Och sen kanske jag somnar. Vi ses om en sekund. God morgon. Klockan är 10. Jag har varit uppe i 2 timmar. Jag har druckit mig en kopp kaffe och är på sinnessjukt bra humör. Jag har ingen aning om det är för att jag fick 8 timmars sömn. Eller om det är kaffet. Eller om det bara är att jag är på väldigt bra humör. Just nu i alla fall så sitter jag och lägger upp lite om Kaja. Vi har ju lansering för mig nästa vecka. Och våran marknadsföringsplan börjar. Eller vad säger man, våran marknadsföringsvecka börjar idag. Så jag har lagt ut det samtidigt som jag lyssnar på Ofiltrerat med Lojsan. Jag älskar podden Ofiltrerat. Jag gästade den för några år sedan och det var faktiskt den... Det var där jag pratade för första gången om min bulimi. För jag kände mig så himla bekväm. Och askul nu när Lovisa Wallin är med, för jag dör ju för henne. Jag har fått en jävla massa leverans här från ingenstans. Igår fick jag från Slipo ju, som jag har köpt.
Och här fick jag massa annat som jag köpt. Från Slipo och från Royal Design tror jag. Eller om det är rum 21. Det här är i alla fall massa stolar. Och jag har ingen aning, jag minns inte vad någonting av det här är. Men vi får ta upp det senare. Nu så har jag gjort min bas. Och det är ju för att jag ska spela in en makeup tutorial med våra nya bronzerpalett. Vet inte om den är ute när ni ser det här. Om den är det så blir det här reklam. Då finns våran nya bronzerpalett länkad nere i beskrivningen. Jag hoppas att den inte är slutsåld för att vi köpte in galet många mängder av den här paletten. Så det är det jag ska göra nu och ni ska ju förklart få reda på den här grejen då som ni inte vet om mig. Jag ska bara hämta min mobil och se vilka jag ska välja. En konstig, den här är ganska tråkig. Det är att jag klarar inte av att dricka läsk eller bubbelgrejer utan is och citron. Så att jag kan inte dricka Cola Zero på burk. Nej. Kan inte dricka Ramlösa på burk. Nej. Det är det enda jag gillar, bubbelväg, läskväg. Jag gillar inte Fanta och sånt där. Kan dricka Fanta när jag är bakfull. Typ ett halvt glas. Men jag kan inte dricka någon form av läsk. Om det inte är alltså i ett glas. Med is och citron. En annan sak är att jag avskyr cocktailtomater. What? Hatar cocktailtomater. Tycker att det är fruktansvärt äckligt. Och vi i Sverige är så besatt av cocktailtomater. Åker du till Italien och får en sån här riktigt stor, saftig tomat. De tomaterna gillar jag. Men ni som äter burrata eller buffelmozzarella, eller vad det nu kan vara för typ av mozzarella, till cocktailtomater, ni förstör osten. Jag får panik. Så cocktailtomater, Nu är det väldigt mycket här på en och samma gång. Väldigt mycket kartonger har kommit. Jag har öppnat några. Det är liksom Royal Design, Slipo och Rum 21 som har kommit på en och samma gång. Lovisa kom hit med lite fler kartonger från Naked och Nelly och sånt där som jag har beställt också. Så att, och det vi håller på med nu, eller jag, är att jag spelar in 3 YouTube-videos idag. Så jag har spelat in min Kaja smink-video. Nu ska jag spela in den här random-videon. Och sen ska jag spela in en naked haul nu samtidigt som vi ska spela in, nej, en till YouTube-video. Så 4 YouTube-videos idag och 4 olika samarbeten på story, va? Ja. Och packa upp, för det ska också gärna vara fint här när jag spelar in samarbeten till er och veta vart allting är. Så att här är i alla fall alla mina stolar nu. Ifrån Slipo så hade jag tydligen beställt massa handdukar, vilket jag för några veckor sedan var och handlade på Zara Home. Så nu har jag fett jävla mycket handdukar. Men de här var skitsnygga ifrån Millinotti på Slipo. Jag köpte allt det här själv så att ni vet. Här är ett överkast som Åsa har beställt. En toalettmatta. Allt det här är från Slipo tror jag som jag visar upp nu. Korgar ifrån Slipo. En jättefin guldigt äpple. En vas som jag också har i så här glas rosa. Ska vi se vad vi har den. Den står här. Här är för övrigt Åsas lilla stileben. Där. De här fick jag också. De här har jag redan exakt i den här uppsättningen. Men det kom fler. Antar att det är till krukarna som har kommit. Växterna kanske heter. Och sen de här snygga sänglamporna. Så fina var de. Skitsnygga. Var var de ifrån då? Jag tror de var från Slipo. Var de också från Slipo? En jättemysig och fin filt. Jag har fett mycket filtar. En korg. Jag antar att det är ett stort träd som ska i här. Och det var det. Jag har lagt upp allting här för min YouTube-video med Nordic Feel. Och här fick jag present ifrån Åsa och pappa igår. De här ljusstakarna som matchar de jag har på soffbordet. Men en till sak. Ni inte vet om mig då. Vad kan det vara, hörni? Vad kan det vara? Vad kan det vara? Jag... Nej, men jag har köpt nya till dig. Får jag ta? Ja. Det är bara en kvar här, för den är lite gammal. Lovisa, den lådan du är i nu. Det är min. Det är din och Wahlgrens världslåda. Jag kan dela den här lite. Ja. Så här.
I år så tackade jag nej till en av mina stora drömmar. Eller jag har skrivit så här: jag tackade nej till min största dröm, en av mina största drömmar någonsin i år. Mm, det gjorde jag. Ja. På grund av prioriteringar av annat, att jag tyvärr inte hann med. Men det sög lite att tacka nej till det, för det var ett drömerbjudande som jag aldrig trodde att jag skulle få. Men som jag fick, men var tyvärr tvungen att tacka nej. Och det sög. Ja, kan jag säga att det är ett jättestort tv-program? Ja. Men som inte funkar i schemat. Men vem vet, i framtiden kanske. En annan sak som ni kanske inte vet om mig, eller det här vet ni ju, ni som kollar på Vagens Värld. Jag suger på att tvätta. Jag lär mig aldrig, jag kan ingenting. Jag vet inte hur man organiserar tvätt. Eller klart jag vet, men det sätter sig inte här. Jag kan inte det här med 30-40 grader, vad siden ska tvättas, bomull. Alltså, suger på att tvätta. Nu ska den här vloggen på paus, för jag ska spela in en naked haul. Och Lovisa ska snart dra på lägenhetsvisning. Hon håller på att köpa lägenhet. Två lägenhetsvisningar. Om 2 timmar. Om 2 timmar. Då blir vi grannar. Yay! Åh, oh, crazy tjejerna. Gale. Hallå, har du inte sett att Åsa har gjort om? Här har jag fått lite växter i fönstret. Oj. Men har de växterna varit här innan? Ja, de har legat i kartonger. Visst har de gjort det? It's fake, bitch. Det? Alltså hur snygg fake? Oh, inte fake ut. Nej, det är ett jävla olivträd. Vart fan är de här ifrån då? Det står ju aldrig. Mr. Plant. Okej. Okay. Ska du hjälpa mig packa upp alla stolar sen om du hinner? Mm. Det är kul. Kul. Wow. Mm. Intressant. Vi tar en liten lunchpaus innan vi börjar. Hela fadrutan. Vad har vi beställt? Från bästa Reload. Lax. Sallad till mig. Är det här till dig? Mm. Kyckling med bulgur. Vad är med och en till kyckling med bulgur. Är det nu vi lyssar? Åh oh, gud. Var är min dress? Fetos. Mm, jag missade dem. Gjorde de? Jag antar det. Det var ju hela poängen. Nej. Alltså du vet att sånt här kan förstöra våra dagar. Alltså, nej men alltså, jag och Lovisa är drama queens när vi stressade. Minsta motgång och vi tappade. Den ena var med curry och den andra var med fetaost. Jag blir skitsur. Ja, du blir verkligen det. Ja. Var det gott då? Mm. Jag älskar ju Reload så att... Ja, jag med, men fatta en fetaostklutt det här liksom. Nej men gud. En jävla klutt bara. Mm. Jag skulle gå in och sätta på mig trosor. För att jag inte haft det på hela dagen. Nej. Alltså hur stressad och lost får man vara. Så sett på trosorna så bara ja. Nej men ja. Helt underbart. Och hur sexiga trosor tänkte jag ha då. Hej. Okej. Jag har spelat in min haul för naked. Och nu är det så många YouTube-videos i min hjärna som att jag spelar in 4 eller 5 stycken idag. Så att jag... Jag är helt lost i vad jag filmar för nu och vad jag filmar för då. Nu ska jag i alla fall gå väg till Nyko för att skicka över 2 av de vloggarna jag spelat in, eller 2 av de videorna jag spelat in idag, för att sen komma tillbaka och spela in 2 videos till och 2 stories. Jag och Lovisa var precis iväg och fotade ett Instagram post, alltså en bild för Puma som såg ut så här. Och den här är för övrigt ifrån Sara, så nu ska jag dit, komma tillbaka. Och ja, min hjärna är helt lost. För att så här är det i mitt schema. Jag har liksom en dag i veckan då jag kan spela in samarbeten. Och då är det liksom YouTube-videos, och det är stories och det är posts. Och det, allting ska vara på en dag. Och oftast de dagarna så liksom, när jag är hemma då, så kommer det leveranser. Speciellt nu i början när jag precis har flyttat hit och det är bara... Väldigt mycket på samma gång, så min hjärna är lite mör. Nu går vi till Nyko och skickar över Kaja-videon och Naked-videon. Yes. Alltså jag ber om ursäkt till min klippare Lin som får typ så här 8 videos att klippa på en vecka. Sorry. Okej. Filerna är skickade till Lin. Nu har jag 45 minuter på mig att spela in 2 till samarbeten. Och det kommer inte jag hinna. Så för övrigt, så glad att jag köpte de här Balenciaga sneakerserna för att jag använt dem varje dag sedan jag köpte dem. Hej bebis.
Hej älskling. Jag kommer in, jag kommer in. Okej. Okay. Då kör vi då. Jag har faktiskt inte hunnit med att göra storyn. Det här är kanske skittråkigt för er att veta, men så här ser liksom ofta mina jobbdagar ut. Jag tänkte att det kanske var kul för er att veta hur det faktiskt kan se ut när det är stressigt och mycket och I don't know. Så här, det här är ju en dag i mitt liv. Vill ni höra så tittar ni, vill ni inte och går ni vidare. Men så att jag får göra storyn antagligen på fredag eftermiddag istället. Idag är det tisdag. Ingen tid imorgon. Oj. Ingen tid i övermorgon. Och sen får jag spela in den tredje, nej fjärde YouTube-videon. Efter det jag ska göra nu. För det jag ska göra nu är att jag ska fixa mina naglar inför plåtning imorgon. Jag är ju brand ambassador, eller global brand ambassador för Idol of Sweden. Så att jag är liksom deras ansiktet utåt vid kampanjer. Jag gör inga design collabs tyvärr. Men jag frontar deras släpp och kampanjer och hemsida och sådär. Så att idag och, eller imorgon och övermorgon, alltså onsdag och torsdag, så har vi jättestor plåtning hela de dagarna. Så det ska jag vara lite fin, fixa mina naglar inför. Jag har nämligen bara två naglar kvar på den här handen. Så nu drar vi! Fattar ni att jag är så virrig att jag glömde bort vad den här vloggen handlar om? För den här vloggen var inte att ni skulle få se en liten stressig influencerdag i mitt liv. Det här var ju 10 saker ni inte visste om mig. Alltså min hjärna är helt väck idag alltså. Oh my god. Den är helt lost. Låt mig bara få gå och göra naglarna. Så lovar jag att berätta alla de sakerna sen. Okej. Naglarna är gjorda. Och jag har ju börjat på så här väldigt naturligt och kort. Och jag gör dem ju ingen annanstans. Jag gör ju allting på Serenity typ. Så Aida på Serenity gör mina naglar skitsningar. Klockan är 7:30 tror jag. Yes, 7:28. Och det är dags att spela in den där sista YouTube-videon för dagen. Och också, jag tyckte det var någon i min lägenhet på det. Alltså det är så kallt ute nu. Nej men på riktigt. När blev det så här kallt? För några dagar sedan var det typ 26 grader. Och nu är det så kallt så att ni vet när det blåser kallt i ansiktet. Usch, usch, usch. Det gillar vi inte. Hörrni, en till sak som ni kanske inte visste om mig. En av dem är att jag har börjat dricka kaffe nu. Och jag tycker verkligen om det. Jag dricker Dolce Gusto heter det va? Ja det heter den här röda. Eller så har jag den som är brun. Det är väldigt skönt att jag börjar tycka om det. För att jag hänger med vad alla menar om att en kaffe på morgonen hjälper verkligen den där kicken man behöver för hela dagen. Så att jag börjar bli en kaffedrickare. Och kan lätt se fram emot att så här, gå och ta en kaffe på eftermiddagen. Mm. En annan sak är att jag gillar verkligen inte söt potatis. Jag tycker att vanliga potatis, eller vad säger jag, vanliga fries är så mycket godare. Förutom sötpotatis pommes fritesen på Nobis hotell. Alltså där är det så jävla goda sötpotatis pommes frites. Men det är de enda jag tycker om. Annars tycker jag inte om det alltså. Jag måste helt väl säga det. Jag har aldrig, en tredje grej. Jag har aldrig haft en könssjukdom där nere. Jag har haft svamp. Några gånger, men det får ju typ alla tjejer liksom. Men jag har aldrig haft en så här klamydia eller något sånt. Jag har haft en infektion och det var efter att jag gjorde min andra abort. Man kan ju jättelätt få infektion där nere i en månad efter man har gjort sin abort. Då får man inte stoppa upp tampong, man får inte bada. Man måste vara väldigt liksom noga med att inte få in några bakterier där nere. Och då fick jag i alla fall en infektion. Nu ska jag sätta mig och läsa igenom den här briefen till den här YouTube-videon och äta middag samtidigt. Och sen ska vi get started. Hundarna ska få mat också. Bra att jag kom på det. Medan jag sitter och äter min sallad, jag äter upp det jag inte åt från lunchen, så kan jag säga en till sak. Och den här kanske många bara, hur vågar du säga det här? Men jag står för att tjejer ska kunna prata mer om sex
Utan att man bara, oh my god, du säljer dig själv. Mm-mm. Så det jag ska säga som ni inte vet om mig, och det här kan ni inte veta om mig, för det vore obehagligt annars. Okej, det är att jag onanerar väldigt ofta. Ja. Vissa veckor kan det vara så här varje dag. Andra veckor 2-3 gånger i veckan. Vissa månader ingen gång alls. Men nu, senaste tiden, så har det varit väldigt ofta. Och det är mest för att så här, varför ska det vara tabu att säga det? Alla killar kan ju säga att bara, åh, jag runkar för mycket och hålla på så där. Och så ska vi tjejer vara så himla oskyldiga och okåta och allt det där. Nej. Jag onanerar väldigt ofta och jag är väldigt intresserad av sexleksaker. Uppskattar väldigt mycket liggboxen. Ni vet podden Alla våra ligg. Jag prenumererar på den. Jag måste vara helt ärlig och säga att jag märker skillnad på mitt humör när jag onanerar mer än när jag inte gör det. Vi människor behöver liksom få orgasmer, tror jag. Och till alla er kids där ute, jag började ju faktiskt när jag var väldigt, väldigt, väldigt ung att onanera och ta på mig själv. Så alla är olika. Ingen stress liksom. Men jag vet i alla fall att jag var väldigt tidig med att börja så här, var väldigt nyfiken om sex och min egen kropp. Ja. Så alla är helt enkelt olika. Onanerar du inte så är det helt okej, såklart. Ja, men jag säger det, men ja. Men jag tror att vi människor, jag tror att vi får ut mer än bara njutning när vi får våra orgasmer. Eller, den tantrakursen jag gått på i alla fall, så vet jag ju det. Att man har olika G-punkter och de olika orgasmerna har nytta för olika liksom, typer av känslor att komma ut och. Jag tror på det. Men ja, jag är en tjej som gillar att kolla på porr och onanera helt enkelt. Det var det. All right. Det är dags att gå och lägga sig. Så jag ska göra min kvällsrutin. Och då tänkte jag att jag kan säga mina sista saker ni inte visste om mig. Först så tar jag ett ögonserum ifrån Elemis. Och den första, det är att, och det här kanske ni vet, men jag får ju ont i magen av typ allt jag äter. Men jag har ju väldigt svårt för att ta upp mat. Mina tarmar är ju, det är ju något fel på. Och jag antar att jag har samma kanske bakterier som min pappa har i hans tarmar. Som man kan få, som gör att magen sväller upp väldigt lätt och enkelt. I think I have that. Nu ska jag ta toning lotion. Och jag har så himla många här att välja mellan. Men just nu så använder jag den här ifrån Clarin. Och har gjort det typ 2 år. Extra comfort toning lotion with aloe vera alcohol free dry to sensitive skin. Jag har ju enormt torr hud. Jag, för er som inte vet det, samlar på toapapper. Jag är helt, jag tror inte ni förstår hur mycket toapapper jag har. Och jag köper nytt även fast jag har hur mycket som helst. Och det är något av det bästa jag vet när någon kommer hem till mig. Så, alltså typ såhär, när mitt kamerateam kommer hem till mig, vi ska göra synkar. Och de vill göra mig på gott humör eller ge mig det jag behöver som ett tack för att jag sitter i en stol i typ flera timmar. Det är att de ger mig en påse med toapapper, ibland också hushållspapper, vilket jag älskar. Hallon, blåbär och en hallon nocco. Det är liksom my jam. That's me. Näst sista. Jag tror att jag har en död tand längst bak. Så äckligt, but I think it's true. Och nu, det är jättemånga som gillar det här serumet. Ifrån Estee Lauder Night Repair. Det här funkar inte på mig. Jag är för torr för detta serum. Och mitt absoluta favoritserum är ju Hydrate Intense ifrån Kodage. Men mitt är slut. Och jag gillar även den här ifrån Lancome. Och sen gillar jag också den här från Elemis. Som jag tänkte använda nu. Night Recovery Cream Oil. Men jag kanske ska ta det här serumet. Jag tar det här serumet först då. Från Lancome. Ja, och sen den sista. Som kanske kräver lite mer snack. Men det var att. Eller det är att min bulimi kom tillbaka ganska. Vad ska man kalla det? Dramatiskt. I somras. Vilket är konstigt, för det här är också en av de första somrarna när jag har varit som mest bekväm i min kropp.
Och då förstår jag att min bulimi har verkligen inte alltid med att göra över min ångest, över mitt yttre utseende, utan det har just med att göra hur jag hanterar min ångest. Och jag är inte i fokus. Och tydligen så, eller jag vet ju det här, men när jag får ångest så lättar min ångest när jag spyr, eftersom att det har blivit ett beteende som jag har skapat. Nu tog jag den här. Just med ångesten över mat har jag legat hos mig i, ja, så länge jag kan minnas, minst, eller liksom 20 år typ. Och den ångesten har ju gått över när jag då har spytt och lättat på trycket. Och nu så har jag liksom, den vanan har blivit så stark med den här ångesten och lättat på trycket att jag även spyr när jag har ångest över annat. Så att min bulimi kom tillbaka ganska intensivt i några veckor här under sommaren. Det är bättre nu, mycket, mycket, mycket bättre nu. Men ja, det var konstigt för det här är verkligen en av de första somrarna. Nu ska jag ta min absoluta favoritolja. Finns ingen bättre olja i hela världen. Den är från Naco. Jag har liksom bara kunnat sätta på en bikini, gå ut direkt. Jag har kunnat sitta i bikini, vilket inte är en favorit annars. Jag har känt mig bekväm vid stranden. Jag har liksom inte brytt mig. Alltså, och det är inte likt mig på sommaren. Så det, jag vet inte. Ja, i alla fall. Det har varit liksom mycket upp och ner i min hjärna den här sommaren. Nu tar jag min kräm. Den är från Clinique. Och den är Moisture Surge Intense. Älskar den. Men ja, jag tänker att den här hösten ska verkligen bli hösten då jag fan mig tar tag i min bulimi. För att jag är inte bara liksom ett ansikte utåt före eller en förebild. Jag är ju också en, vad säger man, patient. Eller liksom, ni förstår vad jag menar. Jag är ju en av de drabbade. Och jag får också återfall. Ja, så jag måste liksom ta itu med just den här ångesten, tror jag att det är det jag ska göra nu. Och kanske inte lägga fokus på mat och träning och hur jag ska se ut, utan att jobba ännu hårdare på min hantering av min ångest och depression och humörsvängningar och min PMS och så. Och ta tag i liksom mina jävla tarmar som inte jobbar med mig. För att eftersom att jag inte klarar av att känna av mättnad, så är det jobbigt när jag är konstant svullen. Och ännu mer jobbigt då när jag har ägglossning och min mage är hård och svullen och tuttarna bara... Och jag har ont. Ni fattar. Om ni vill så kanske jag kan prata om det här lite mer ingående i en enskild video. Och då får ni gärna likea den här. Så att jag vet det. Jag vet inte om jag triggar någon. Och jag vill inte trigga någon. Jag vill bara vara ärlig mot er. Och inte oärlig. För att jag finns här för er. Som en vän att prata med. Så som ni finns där för mig. Men jag vill heller inte sitta och bara säga att allt är bra och jag är frisk och allt det där. För det är jag inte. Än. Jag ska bli. Och det ska ni med. Nu vill jag säga godnatt. Och tack för att ni tittade på den här videon. Sorry om den var rörig, konstig, osammanhängande och hack i hack. Det har varit en väldigt hetsig och rörig dag helt enkelt. Men nu ska jag sova med mina hundar. Och det ska bli väldigt mysigt. I love you guys. Take care. När jag på riktigt, ta hand om er. Och glöm inte att var glada för det ni har och fokusera på det. Och det är inte det ni inte har liksom. Okej. Puss puss.